vi kör en långkok med ett lägg från ett rådjur. Det ska bli gott. Lägget. Två lökar. Lite morötter. Och champinjoner. Buljong. På vilt såklart. In med lägget. I varmvattnet. Spara till sista halvtimmen ungefär. Lök. Olivolja. Peppar. Vitlökspeppar. Du har fått koka till sig rejält här. Den är helt färdig. Den kan man ju bara ta upp så här. Behöver inte bli mer mör. Det här som är kvar där. In med champinjonerna. Höj värmen. Låt koka cirka 20, 10-15 minuter, 20. In med ris, låt koka ytterligare 10 minuter. Då är maten färdig. Kommer avnjuta nu den. Så blir det. Och väldigt nyttig mat. Hoppas ni försöker göra det. Det är väldigt gott. Och gillar ni det, prenumerera. Och ha en annan video. Love you guys.